Först av allt så vill jag varna för att den här delen av Polis 2 antagligen kommer innehålla spoilers. Så om det här är första videon du ser, börja från början. Det är allt jag har att säga på det. Och nu tror jag att vi har låtit cliffhangen ligga i luften lite för länge. Susanna Kinstrand sov och solade på gården. Spaning på Lars, hände ingenting. Vi fortsätter spaning på Lars, vi fortsätter spaning på... vi kan väl ha en samtal med Pia. Eventuellt så behöver vi också ha ett förhör med... vi tar ett förhör med Lars imorgon. Det första som händer imorgon är att vi tar ett förhör. Vi behåller två från yttre span, sådär. Så där, du får plocka in honom på förhör. Och du bibehåller Susanna under observation. Så där ja. Vi får hoppas på att vi får svar om bilen snart nog. Men vi vet i alla fall så här långt att den huvudmisstänktes alibi inte håller. Och att han dessutom verkar ha druckit ett bra tag. Vi får väl se vad bilskolan har att... vi har redan gjort en undersökning där. Kemtvätten undersökt. Bostaden. Jag tror att vi helt enkelt bara kan vänta här och se hur det går med förhöret. Om... vi kan väl fråga vad han... vi kan väl fråga om det aldrig fanns någon kärlekshistoria mellan honom och Susanna. Hon har alltså varit intresserad en längre tid, visat intresse, men nej, det har aldrig varit någonting faktiskt. Inget. Alltså. Åh, det kan ju vara så att Susanna behöver få veta att Lars inte har några som helst känslor. Men vi kan väl fråga varför han deltog i lögnen. Ja, vad ska jag göra? Jag känner mig pressad. Alla dessa förhör. Jag är misstänkt för mord. Och så ville hon dra den här valsen. Jag såg inga annat val. Jag var tvungen att följa med den. Du kan alltid erkänna. Vi kan fråga vad det var i tunnan du brände upp. Och några trasor bara. Jag ville rensa ur lite skräp. Vi kan väl fråga vad om de är ett par nu. Ja, allting har gått väldigt fort. Och vi träffas och trivs med varandra. Och man kan säga att vi är som ett par. Vi kan fråga om han har någon kontakt med Pia längre. Hon har flyttat ut och vill inte ha någonting med mig att göra längre. Hon hade misstänkt en längre tid att... det var något mellan Sanna och mig, men när hon nu fick det bekräftat så vill hon inte ha kontakt längre. Undra varför? Vi satte spaning på Lars. Bra idé. Susanna Kinstrands bostadsförening hade gårdsfest. Det var många där. Det verkade vara trevligt. Jada, jada. Vi sätter också Lars och Pias bostad under bevakning. Jag vet inte hur viktigt det egentligen är. Jag tror att vi ska snacka med Susanna faktiskt. Se om det finns någonting mer där. Det kan vara väldigt underhållande att ställa frågan om. Men jag tror att vi kommer behöva vänta på svaret om fibrerna. Nej, det fanns ingenting. Synd, det hade varit väldigt kul att berätta hur ingenting intressant. Just nu, vi släpper honom inte ur blicken nu. Vi ska ha honom. Bevakningen över klar. Vi fortsätter med bevakning över alla rimliga ställen. Vi kan ju alltid ringa till Dragan och be honom komma in och fråga varför han blev skjuten. Men det känns som ett slöseri med tid i sammanhanget. Så
Även om det skulle vara roligt att provocera honom lite, så är det inte sånt som ärliga och artiga poliser gör. Vi ser till att skapa ytterligare en sparfil här. Jag är paranoid över sparfilerna, om ni märker det. Så vi får väl se om det finns någonting mer att... Så, vi sätter mer spaning på honom. Ingenting intressant registrerades under spaningstiden. Kan vara så att han misstänker att vi faktiskt har koll på honom. Vi låter spaningen löpa ut och sen så tar vi till en ny dag. Men jag tror att vi kommer vara tvungna att vänta. Ingenting intressant. Så, jag tror att vi kommer vara tvungna att invänta... Jag tror att vi kör två tekniker och sen så den raddan personer då. Men spaning på Lars. Right. Jag tror inte vi behöver mer än så. Ytterligare undersökning av Rudholmsskolan. Jag vill ha en... Jag har i och för sig redan kollat... Vi kan inte få en husrannsakan... Kan vi få en husrannsakan hos Susanna? Nej, det kan vi inte. Vi får vänta på beskedet om fibrerna helt enkelt. Nu kommer det hända någonting. Daniela söker mig. Du, jag kan meddela att det fanns sammanlagt 48 fibrer från bilklädseln på sopsäcken som Evas kropp låg i. Jaså. Nu har vi den jäveln. Pias bil. Men behöver vi då ta en titt på Pias bil eller vad ska vi göra? Alltså det känns som att vi borde plocka spaningen. Är klar. Om du kan... Denna text ska absolut inte synas på en gång. Om du kan läsa detta, ring! Det här måste jag nästan ta en screenshot på. Det är för roligt. Take screenshot. Denna text ska absolut inte synas en enda gång. Det kan bli väldigt underhållande att ringa det numret. Tips angående sopsäck. Den morfologiska. Vi... Absolut. Nu jävlar ska vi ta honom. Lars Olsson har tagit sig in i Rudholmsskolan. Åk dit med en gång. Eva Larsson. Den 10 juni började jag dricka igen. Jag hade kämpat i månader med min ångest över misshandeln och mitt sug efter alkohol. Och så gav jag bara upp. Hela min tillvaro rasade i samma ögonblick som spriten rann ner för min strupe. Varför kunde hon inte bara ge mig förlåtelse? Det var ju det enda jag bad om. Jag behövde funna detta gigantiska stenblock av skuld som hindrade mig från att leva. Men Eva vill inte hjälpa mig med det. Tre ord från hennes mun direkt. Jag förlåter dig. När jag sökte upp henne i skolan fick hon panik. Hon såg direkt att jag druckit. Hon rusade ut ur klassrummet och ropade på hjälp. Jag blev vansinnigt arg och sprang efter henne. I köket kom jag ikapp. Och då slet hon till sig en förskärare och högg efter mig. I det ögonblicket hatade jag henne. Hon hade så mycket som var bra i sitt liv. Och ändå kunde hon inte ge mig de där orden som jag behövde. Jag dödade Eva. Det kommer jag alltid att få leva med. Hur står mitt enda hopp till att det finns en gud? Och att den guden är beredd att förlåta mig för det fruktansvärda jag gjort.
Utan förlåtelse kan jag inte leva en enda dag till. Ja, nu har du fått Lars Olssons erkännande. Och tillsammans med den tekniska bevisningen kommer det helt säkert räcka till en fällande dom. Du har gjort ett bra jobb. Det måste jag säga, ett mycket bra jobb. Det finns nästan alltid tragiska orsaker till att ett mord begås. Men vi kan aldrig acceptera att en människa dödar en annan människa. Glöm inte det. Så, då har vi alltså spelat klart Polis 2. Och jag måste säga att jag är mycket glad över att jag lyckades hitta ett inplastat exemplar. Därför att den tidigare genomspelningen av det här spelet, det hade en massa ljudproblem som, ja, det verkar som vi har lyckats undvika dem, förutom de jag själv ställde till med i del 1 och 2. Polis 2 var alltid liksom det här stora nostalgiska spelet för mig. Jag spelade alltid Polis 1 på biblioteket i Kulturhuset. För då kunde man faktiskt hämta ut spel. Och Polis var ett av dem som jag hämtade ut. Och då fick man inte gå någonstans. Utan du satt där på deras datorer och spelade spelet. Så jag blev ju aldrig klar med Polis 1. Och intressant nog så... jag kommer inte ihåg hur jag fick Polis 2, men jag tror det var via tv-spelsbörsen eller någonting motsvarande. Där de hade det för typ 50 spänn eller någonting sånt. Svenska spel stod inte så värst högt i kurs på andrahandsmarknaden under den tiden. Och jag som i min barndom och även nu alltid varit väldigt intresserad av polisutredningar och brottsbekämpning och allting sånt. Alltså jag och min mor brukade sitta och titta på Discovery Channel Crime Night som var på torsdagar. Det konkurrerade lite med Efterlyst, men vi tyckte alltid Crime Night var lite intressantare. Därför att då var det så mycket olika andra fall. Då var det inte bara fall från Sverige, utan då var det liksom fall från lite överallt. Framförallt serien FBI Files kommer jag ihåg mycket väl. Så ett spel där man utreder ett mord. Det är ju självklart att jag tyckte att det var en rolig grej. Och Polis 2 var alltid det här nostalgiska spelet för mig. Och sen så när jag började igen med att samla på nostalgiska spel, då blev det liksom min heliga graal. Jag hade visserligen 2 skivor som jag hittade på Myrorna, men de var repiga som fan. Och det var därför som ljudet var fucked up på förra vändan. Men i alla fall, så jag är mycket glad över att ha
slutfört den här genomspelningen och den här gången faktiskt helt utan att använda någon av mina maniska save states. Därför att det här är bara andra gången som jag klarar Polis 2. Jag spelar inte det här spelet speciellt ofta. Och det är för att det är lite av en upplevelse man behöver ta sig igenom så. Och jag kan ju också avslöja en sak som faktiskt är det enda problem jag har med spelet. Och det är att det finns ingen annan slut. Det kan aldrig vara så att Göran är den skyldiga. Det kan aldrig vara så att Nina är den skyldiga. Utan det är alltid den supute ex-maken. Och jag kan förstå det här. Det är ett spel från 1999. Det hade varit väldigt, väldigt knepigt att göra alla de här olika delarna. Men när man väl vet vem som är mördaren, då blir allting väldigt enkelt. Då behöver man bara vänta på att spelet ger en cues. Men det var så länge sedan som jag spelade, så att jag hade glömt bort vissa delar. Så jag gick ändå in lite färskt. Jag visste ju vart jag borde fokusera mina spaningar på någonstans. Men flera detaljer hade jag glömt bort. Och dessutom så hade jag inte väntat mig den här sidohistorien med att jag favoriserade mina anställda. Den har jag aldrig råkat ut för. Jag har aldrig råkat ut för den. Jag har inte ens hört ett ord om det. Och det är lite konstigt, därför att jag favoriserar mina anställda. Jag väljer alltid samma personer. Jag gör det, därför att det är enkel vana. I början av dagen ska du välja dina personer, och då tänker du inte på vilka de är. Du väljer bara de du behöver. Så det var fascinerande. Jag vet inte om den situationen hade kunnat urarta eller vad som hade hänt, men jag kan bara gissa att de inte har lagt in den för nöjes skull. Utan jag tror att det är mycket möjligt att de kan ha... Sen så tycker jag i och för sig att det är lite konstigt att de snackar skit om just Erik. Därför att inre span, de använder jag ju väldigt, väldigt mycket. Därför att det är de som kallar till förhör, de som gör slagningar, allting sånt. Så jag tycker det var lite orättvist av hans kollegor att börja snacka skit om honom bara för det. Intressant nog så fanns det också en annan liten detalj där. Det finns nämligen en annan sidohistoria om att Bea behöver vittna mot en kollega som tagit lite hårdhänt vid något tillfälle. Och den stöter vi faktiskt inte på. Men det här har varit Polis 2 och nu startade den virtuella datorn om sig. Tydligen tyckte XP att det hade gått tillräckligt lång tid. Och jag tar det också som min cue för att sluta snacka om Polis 2. Men vad tyckte ni? Jag ser fram emot att höra det i kommentarerna.